I grannkommunens källarvåning bara en sekund innan det obeskrivliga tar över handen. Finns ett smutsigt vattendrag och traktens damer härjar där när herrarna sover. Det finns en döende gråsparv, döende gråsparv också. Och när mörkret faller på vaknar herrarna till sans igen. Och damerna simmar djupare ner, vilket är helt i sin ordning. Man ska aldrig hänga upp sig på en bagatell. Och köttet smakar bäst, det är både välhängt och genomstekt. Alla har vi någon som vi särskilt ömmar för, men det gör inte saken bättre, men förändrar den inte heller. Allt har sin tid och ibland lönar det sig. Just now.